10. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Vänster 2 plus 50 hade vi här då. Vänster 2 plus över litet krön till höger 3 minus över lyft 100. Krön till, pass upp, vänster 2 plus, halvlång, nyper minus över krön. 40, höger 2 minus. Höger 2 minus över krön till vänster 2. Till höger 2 i vänster 2 plus. Vänster 2 öppnar över krön, 40 till pass upp, höger 2 minus över krön, håll in. Ner 30. Pass upp, höger 2 minus. Till vänster 2 minus, halvlång. 120. Pass upp, höger 2 minus över lyft, håll in. 40 till vänster 3 minus. Till vänster 3 minus, till höger 2 minus, halvlång. Sten in ner i vänster 2, 40 till öppen höger 1 här. Pass upp, lyft 30 till vänster 3, nyper 1. Till vänster 3 minus, nyper 1. Upp till öppen höger 1. Över litet krön. Smal till vänster 2 minus, förbi vägskäl. 60. Vänster 4 minus, öppna till långkrön 20 till pass upp. Höger 3 minus, över lyft 30. Vänster 3 minus, över lyft 100. Höger 4 öppnar över långkrön till pass upp. Vänster 2 plus, över lyft. Till höger 2 minus. Till vänster 1 i vägskäl. Pass upp på den då. Runt lada. Höger 3 minus, halvlång, öppna över krön. Till kort vänster 3 minus, steninna. Till vänster 2 plus, halvlång, krön, steninna. Till höger 3 minus, 30. Till pass upp, höger 2 minus, över krön, lucka. Till höger 4, 60. Till öppen vänster 1 där nere. Öppen vänster 1, håll in. Till höger 3 plus, 40. Vänster 3 minus, 60. Höger 3 minus, halvlång 60 till pass upp, vänster 2 minus, lucka. Vänster 2 minus, lucka. Till höger 3 minus, öppnar. Till lyft, håll vänster. 30, höger 3 minus, över krön 40. Till krön, vänster 5 plus, över krön 50. Till höger 3 minus, 40. Till vänster 3 plus, över krön 80. Till höger 4 minus, halvlång. Till vänster 3, över krön. Till höger 2. Till krön i vänster 2. Till höger 2 plus över lyft. Till höger 4 minus över litet krön 60. Vänster 3 minus över lyft. Håll in 40. Pass upp vänster 2 över krön 30. Det höger 2 över krön till vänster 2. Till krön till höger 2. Lång, smalt 30. Till vänster 2 plus halv lång 30. Höger 2 minus 100. Höger 3 över krön, 40. Vänster 3 över krön, vänster 3 minus över krön, 80. Till vänster 4 över lyft, 60. Höger 3 minus över krön, 60. Till vänster 5 över sprätt, 30. Höger 4 minus, nyper och lyft i vänster 4, 60. Till höger 3 minus, upp till pass, upp lång krön, 30. Till höger 2 minus. Till vänster 2, 20. Till krön, vänster 2. Till vänster 2 plus, över krön, 30. Till höger 2 plus, över krön, 30. Till vänster 4. Vänster 4. Ja, nu vet vi fan igen. Vänster 4, ja. Vänster 4, över krön, 40. Vänster 4 plus, till höger 5, minus ja. 100. Ja. Till höger 3, halvlång, öppna över litet krön. Till vänster 4, 40. Till höger 3 plus, halvlång, nyper något vid hus, 50. Där höger 4 över krön 50, till vänster 3 plus 40, till höger 3 minus halvlång, nyper över krön 40, till pass upp vänster 2 halvlång. 50, krön i höger 3, sten innar 40, vänster 4 minus över lyft, i höger 3 plus, lugn och fin. Ja, nu är jag borta igen här. Ja, det är krokigt efter mål, Vicke. Det går höger efter mål. Hej, Bo.